kammarens sammanträde har inletts. Punkt 1 och 2. Val av justitieombudsmän. En promemoria om de val som ska förrättas idag har delats ut på ledamöternas platser. Ordet går först till konstitutionsutskottets ordförande Karin Enström, Moderaterna. Tack, fru talman. I egenskap av ordförande i riksdagens konstitutionsutskott så är det min uppgift att få meddela kammaren att utskottet enhälligt föreslår att riksdagen till nya justitieombudsmän ska välja hovrättslagman Katarina Pålsson och chefsrådman Per Lennerbrant. Och jag ser att hovrättslagmannen och chefsrådmannen tillsammans med företrädare för justitieombudsmannaämbetet sitter på åhörarläktaren. Och jag vill hälsa er varmt välkomna till riksdagen idag. Justitieombudsmannen infördes redan i 1809 års regeringsform och har alltså mer än 200 år långa anor. Och det är en av våra viktigaste institutioner för att främja rättssäkerhet och höja den rättsliga kvalitetsnivån i myndighetsutövningen. I vårt land har JO, som vi ju förkortar justitieombudsmannen med, riksdagens uppdrag att säkerställa att staten förblir god, att myndigheterna och deras företrädare följer lagarna och att den enskilde får komma till sin rätt. Det är konstitutionsutskottet som föreslår justitieombudsmän och det är riksdagen som väljer dem. Från början så valdes en justitieombudsman. Numera så behöver vi 4 stycken och de väljs för en period om 4 år. Nuvarande JO Lars Lindströms förordnande löper ut under det här året 2019 och han har meddelat att han avser att gå i pension. Och nuvarande JO Cecilia Renfors har begärt att bli entledigad från sitt uppdrag för att tillträda en tjänst som justitieråd i Högsta domstolen. Och KU vill tacka Lars Lindström och Cecilia Renfors för det värv de har utfört som ombudsmän för riksdagen. Konstitutionsutskottet har berett de val som nu föreligger kammaren. Och vi föreslår alltså att kammaren väljer Katarina Pålsson och Per Lennerbrant till nya justitieombudsmän. Katarina Pålsson är född 1961 och arbetar sedan 2015 som hovrättslagman i Svea hovrätt. Innan dess arbetade hon som hovrättslagman i hovrätten för Västra Sverige. Katarina Pålsson har tjänstgjort som rådman och sedermera chefsrådman i Göteborgs tingsrätt. Hon har också varit sekreterare och expert i olika statliga utredningar. Katarina Pålsson är sedan 2017 tredje vice ordförande i pressens opinionsnämnd och sedan 2015 medlem i Sveriges domstolars internationella expertbas. Per Lennerbrant är född 1967 och arbetar som chefsrådman vid Stockholms tingsrätt sedan 2018. Dessförinnan arbetade han som lagman vid Eskilstuna tingsrätt. Tidigare arbetade han sammanlagt drygt 14 år i justitiedepartementet, bland annat som departementsråd, tillika chef för enheten för processrätt och domstolsfrågor, samt som ämnesråd vid straffrättsenheten. Per Lennerbrant har varit särskild utredare i en statlig utredning om resning i brottmål och har också arbetat som tillförordnad universitetslektor i processrätt vid Stockholms universitet. Katarina Pålsson och Per Lennerbrant kan tillträda sina respektive poster som justitieombudsmän den 9 september 2019. Fru talman, KU föreslår således enhälligt att riksdagen till Sveriges 65:e och 66:e justitieombudsmän väljer Katarina Pålsson och Per Lennerbrant. Tack så mycket. Valen av nya... Valen av nya justitieombudsmän gäller alltså för tiden från och med den 9 september 2019 till dess att nya val har genomförts under fjärde året därefter. Och valen sker med acklamation. Om någon ledamot begär det så ska valen förrättas med slutna sedlar. Väljs Katarina Pålsson till justitieombudsman från och med den 9 september? Svaret är ja. Kammaren har således
till justitieombudsman valt Katarina Paulsson. Väljs Per Lennerbrand till justitieombudsman från och med den 9 september? Ja. Svaret är ja. Och kammaren har således till justitieombudsman valt Per Lennerbrand. Och då skulle jag också väldigt gärna vilja att, eftersom jag vet att ni finns på läktaren tillsammans med era familjer, att ni reser er upp så vi får se er. Så där, precis. Och vi vill önska er varmt grattis från den här kammaren. Och vi hoppas också att all lycka kommer till er i era värdefulla uppdrag framöver. Så stort grattis från oss.